heart eller satanic också, så han går full damage slash, liksom, han går inte refresh hexen som jag pratar om, som jag föredrar. Får en cheese där också. Limpa 2500 guld. Era glider upp och de tar över skogen. Det känns som att nästa fight kommer göra extremt mycket. Vilka som, för det kommer vara typ så här. Burden är tvingade vinna nästa fight. Annars kommer de nog förlora den här matchen, tror jag. Det tror jag också. Alltså det, han har blivit poppad. Oj, nu lever Manas farligt. Eller borde jag sett han. Med Warden. De ser ju han med Warden. De har så mycket kallade. Tre stycken aggressiva. Vart BUN går så ser de vart de går någonstans. De har full koll just nu. Kolla nu. Jonas åker upp. Det händer inte mycket. Han för långt bort. Så var lite lång tid där. Men så har vi handsken fortsätter upp där. Handsken fortsätter jaga upp där. Och han smokar. Solosmok där. Det är kanske tvingad, men det är ändå väldigt... Det kan vara kostsamt. Ska han få? Nej, han är inte. Han står bara creeper nu istället. Mid så pushar Era in med sina illusions. Som slår hur hårt som helst. Har han fått någon mer Era? Bladisen har han bytt ut i alla fall. Så kan ju få ett till item. Butterflyen. Han har 5000 guld också, frågar jag. Radiant's top tower has fallen. Han är så himla stark just nu. Alltså han skulle ju kunna köpa typ nekroböcker och ha på kuriren också, bara för att pusha med. Ja. Jag tror handsken har fyrt, han skulle också kanske vara nekroböcker ifall han vill det. Mm, det de har så det mycket guld i det. Ja, handsken är ju så enormt varm, han har ju fått till hur mycket guld som helst senaste tiden. Liksom. Och limp. Nej, vi ska säga topp här. Limp lever farligt, han lever grymme kapa. Två böcker blir poppade utav Team Burden. Witch Doctor lever farligt, det blir en kill där. Handsken träffar en ulti. Era. Vart är Era någonstans? Han kommer in. Baksidan. Där kommer Era få en kill på Minads. Djurik har på sin ulti, men Era dör. Ägget inte. Poppas ägget också. Ägget poppas och det betyder, där kommer han skriva en riktigt bra ulti. Limp har Örn på sig, men kommer nog överleva där, för han har en Reaver. Dubbel kill för Era. Och hjälp Limp, han är själv uppe. Nu har vi... Örn cancelar Örn, men han kommer överleva. Nej, han dör. Det är helt sjukt. Men så har vi Spearbreaker riktigt långt bak där. Var det en buyback, va? Sing Sing buyback. Sing Sing buyback är det. Men... ska se, vad är det mer? Det har ingen buyback. De har ganska jämn damage. Jag ska se här. Där dör. Nej, han överlever. Han ska snyggt gjort det här. Tepa väg. Phoenix kommer skjuta på bra block från handsken. Medan Era har sprungit ner helt längst ner i skogen och sprungit. De är ju inte lite våghalsiga idag, eller? Nej, de kommer ju plocka båda. Paris överlever och Raxen kommer gå medan Nip säger, eller medan Era säger, jag går fortfarande på tornet med, ja. Nu kommer han disjointa den där katapulten. Så mycket högerklickslan också. Raketen kommer disjointa där. Utan problem. Så har vi Venfus springer in, har en swap på stund. Era kan dö här, du har Spearbreaker, du har mycket grejer ska göra, medan handsken står där uppe. Lägger en bra Fisher. Han har Aegis som du säger, och den går bortom MO55. Men de väljer att TP ut allihopa. Men, ska vi se här, han har Aegis om 17 sekunder, vill de vända på det här? Limp, eller han, Witch Doctor kommer in från bot. Jag kommer ju gå ner här. De måste ju göra någonting, Aegis är uppe 9 sekunder, Witch Doctor kan få en bra position. Ska de hjälpa honom, ska han åka upp på toppen där? Han åker upp på high ground. Ja, han slår, men så har vi Sing Sing som står där och bashar. Witch Doctor lägger bra ulti därifrån, men BKB poppar och båda kommer gå ner. Det blir 2-0 i den här fighten. Riktigt bra pick-off för Jurekopp som fick en double kill. Era har buyback dock utifall att börja men... pusha. Men det där var kostsamt. Det var ju det. Alltså det står bra, men BKB poppade båda två. Jag måste se, han inte trycka på den där. Jag såg inte vilken guldskillnad jag får se det någon minut. Någon sekund kanske man kan säga. Minats 1200, jag måste se hur mycket guld han fick där. 3-8, vart? Känner... Minats får en disconnect igen. Garrett har ju plockat upp en butterfly och 4000 på sig nu. Så han skulle ju kunna börja sikta mot en divine om han känner sig så pressad. Vilket inte skulle vara så konstigt om man valde att köpa en. Nej, men jag har inte sett det där förresten att butterfly har... Sing Sing har fått upp en butterfly. Han valde det istället, så han valde det, ett survivability item som också ger en lite damage. Så men kan han... undrar ifall, jag tror jag att Era kommer gå en MKB, han har 7000 guld. Han är död och har 7000 guld fortfarande. Undrar vad han kommer gå.
MKB skulle jag väl säga. Alltså de har ju ja, Butterfly. Nu när Butterfly är uppe så borde han vara MKB tycker jag. Han behöver inte så mycket mer HP. Nej. Och alltså det är Sing Sing som är riktigt farlig i det laget. Jag tycker att Dragonite har inte mycket. Visst han har lite damage men... Nej. Han är offrad lite sin roll. Den här blinkdagen som var där. Han har ju liksom level 3 draken, frostdraken också. Så det gör ju lite... Så han... Ja. Han köpte ju ingen krit eller något sånt där. Persuasion? Jag tänkte bara va? Han har ingen damage när han vill persuasion. Vad ska den göra då? Förvirrad där också. Vi ser. Han ska köpt en Ghost Scepter också. Så... Frågan om man kommer gå en E-Blade också, det hade ju varit ganska bra faktiskt. Ja, det hade det varit. Det är inget Magic Burst från Burden så. Nu kommer det nog återgå till lite farm. Jag vill fortfarande se vad era kommer gå för item. Han har 7100 guld och... Kryren där. Köpte han en Vlad sen? Ja. Det är väl lika bra. Era vill väl ha sin Vlad som man har. Nu kan han bara sälja den, slipper han ha den på sig. Så han får tillbaka lite guld i alla fall. Han köpte den? Ja, det blir så. Finish går mot en häx, tror jag. Eftersom de inte har en häx så sätter han måste en häx. Han har ju det kan vara en refresher också, då kan du dubbellägg. Men eftersom de inte har en häx så tycker jag nästan han borde köra på det. Ja. Tusen. Han har nästan råd med häxa redan nu. Och hans Midas har ju gjort att han har ju trevligt med guld liksom. Ja. Oh. Han skickar ut till... Där kom MKB i alla fall som jag tänkte han skulle... Det gjorde han helt rätt i. Så där kom Silas Edge i alla fall. Silkid har packat upp Aghanims nu. Har den i basen. Och level 16. Ja, så nu har vi riktigt bra. Han är också level... Han är level 17. Jag vill se på andra level 17 där. Känd level 17. Alla har ju... Levels är extremt... är ju samma lika som man säger. Mm. Minas har lite otur med creeps tycker jag. Ja. Han får inte riktigt de creeps han vill ha. Och era split pushar bort. Fortsätter få upp creeps. Nu ska vi se här. Nu blir det nog en Rosh. Nej, Rosh så säger jag det. Nu blir det en teamfight. Come with me. Han lever rätt farligt till. Kan man väl säga. Och häxen. Så det är enkel initiation. Där kommer en häx. Och sen sa han det godnatt. Och de fortsätter köra in här. De tror att det stod någon bakom. Det gjorde det inte. Och där är 62 sekunder. Har han buyback redo? Nej. Tyvärr, inte för han. Nej, det är inte många som har buyback redo. Nej. Tre stycken är nipp och noll i BU, så att... Gyro har bestämt sig att det här ska bli en Divine, ser det ut som. Gyro, Glanga Divine. Mm, han har köpt en Sacred Relic, jag tror inte det kommer vara en Basher. Ja, Sing Sing, han köper ju en Divine om man får chansen. Jag tror han är tvingad till det, jag tycker det är rätt här. Måste ju ha damagen. Om de förlorar ett till rack så kommer de förlora sakta men säkert. Så han köper det, försöker få det nu. Och... Nu ska det bli en teamfight här. Era... Oj, för tidigt. Nej, det var perfekt. Radiant's bottom tower mid tornet går ner. Attack. Och de får pushes från topp. Radiant's middle tower has fallen. Det är, de är lite så här att vi går fram och tillbaka lite bara. De vill inte riktigt liksom, gå in och dö i onödan. Nej. De väntar nog på nästa rush, det är en minut och 30 sekunder kvar. Jag tror de har sett reliken på Gair också, så de vet att det kommer komma upp en Divine. Ja, så de vill ha en rush bara och... Mm. Det förstår jag, alltså det är väl dumt att gå, de har ju som liksom, de kommer vinna det här. Tycker jag. Ja, om de spelar rätt tror jag att de vinner det här då. Ja. Så... Limp. Börjar på mycket guld också, kommer väl plocka upp sitt item ganska snart. Ja, Link kommer väl ha hårt. Mm. Men han är lite så här. Han gör inte så mycket damage längre, han har inte så mycket högerklick. Eller han har ganska lite högerklick. Ja, men nu kommer han ju överleva rätt längre och det är rätt nice. Och de vill inte bara låta Kops stå kvar heller liksom. Det är lite deras gameplan, att bara överleva också. Ja, Era kommer göra damage och sen har vi... Skickar in en illusion, de bara kolla hur hårt hans illusion slår bara, kolla det där. Det är så där de vill göra bara, fortsätta trycka. En minut och 13 sekunder till, Rosh kommer upp. Alltså kolla, Raxen är ner på 50% nu. De använder det som stun så allting för att få ner de där jävla illusionsarna. Den dör ju nästan. Ja, Nip farmar på otroligt bra också, alltså de bara ökar gold och XP hela tiden. 15 000, det vart en dipp där men de kommer tillbaka direkt och de farmar mycket mer. Ja. Och 20 000 i guldledning och det syns ju alltså på hjältarna och deras items. Och se om Era börjar
leta sig mot saker som Necrobook och Refresher för att få ännu mer press på Burden. Det är inte jätteaktigt än, han har inte så mycket guld som han kan börja plocka items som kostar 6000 och sen ändå ha buybacks, men han börjar närma sig. Ja, Hansken har ju sin Terror Blade ifall han vill ha det, men han vill säkert ha buyback kvar också. Det är väl dumt att köpa fall han skulle dö. Vi får se om han skulle vilja bygga någonting som är fresh, eller jag menar Hex också. Ja. Men jag tycker han kan väl lika gärna köra klart E-Bladen då, den är spåna när han går in där, se om han hinner gå ut. Ja, han gick ut precis innan han spånade, 10 sekunder kvar typ. Och ja, då borde nog kolla det ganska snart. Jag tror att Jonathan fan kommer hoppa in en sväng där och bara kolla läget. Och jag tror inte att, alltså BU måste stoppa det, men de kan inte riktigt stoppa det. Nej. Vill man fighta mot det här laget där inne? Era har 5000 guld igen. Och ja, vad ska han gå för någonting tror du? Ja, han ska ju gå TP-bossen andra. Ja, den ja. Det gjorde han. Det är bra. Så han speciellt med tanke på tankiga nipper, de flesta. Så att han kan vara ganska säker på att tippa in också Rush utan att de faller nu. De ser inte, Perry står bara och kollar där. Han vet ju om att det händer, men vad ska de göra liksom? Det blir satanic på limp också. Ja, det blir satanic på limp. Ja, det är väl generellt lite bättre än hard i det här just nu, verkar det som. Så att det är inte så många som går hard längre. Satanic verkar ge mer value för. Ja, Divine Reaper. Divine Reaper är uppe på Sing Sing. Tappar han den här så skulle jag vilja säga att det är nog närmare GG. Men vem har plats för den då? Deko skulle kunna gå på Phantom. Limp skulle dö en sväng, alltså bara för upp den. Och nu sitter de och pengar, de vill verkligen, nu måste de defenda det här. De känner ju på sig att... Nipp verkar vilja committa också, inga shenanigans genom att splitpusha och hålla på. De verkar, eller om de bara vill skicka in PL-grejer och försöka vinna på det sättet också. Ja. Precis. Och kolla Illusions här nu. De dör där, kommer nästa in. Ja. Där gick den ner. Och nu kommer de få mer push. Det är så hemskt. Kolla pushen bot. Det är helt två katapulter. Ja, de sjunger ju en militärsång när de springer in det här gänget liksom. Det är smart 50% HP. Jag kan säga mid. Era fortsätter bara skicka in sin Illusions. Sing-Sing står där, men Sing-Sing slår jävla fort nu när han har sin Divine Rapier. Ja, kanske. Han kan protecta sin boss ganska bra här. Det blir en standoff här. Båda lagen bara står och kollar på varandra. Och ingen vågar riktigt köra. Nej, ett misstag alltså det är ju den här fighten är ju som liksom det. Och Sing Sing gör ju ont nu. Men de har ju fått ner Raxen. Undrar om vi gör likadant bot också bara för att få upp lite control. Ja, de verkar vilja splitpusha lite mer. Hansken som håller på att blocka bot. Nej, det var det inte. Frågan är ifall de vill ta bot först. För då tar de bot och topp så har de ju längre att springa BU. Och det tycker jag, där kommer en ulti från Limp, bara fått zona ut den lite, där den är lite HP, inte så mycket. Kanske vill få sen BKB, jag vet inte. Era börjar ju jobba mot bot nu lite, han försöker splitta attention lite, skicka lite mid och lite bot och sånt där. Det är och Sing Sing har inget problem, där gick den ner i alla fall, Sing Sing har inga problem att stoppa hans Illusions. Kolla topp här, nu kommer Creepsen in här, vill de köra med det där Creepsen för att bara... Jag vet inte riktigt vad de vill. De är lite, båda är väldigt passiva. En smoke från BU dock, nu ska jag säga som en där. Paris är långt ute. Limp står där nere. Men han lever inte farligt till egentligen. Han kan bara blinka iväg. De vårdar direkt fast Paris. Paris springer rätt in. Blir stundad utav. Och vad gör han? Jonas, han kommer få ett bra ägg om han lägger den. Han måste lägga den nu, annars är han död. Bra. Witchdoctor dog tidigt. Witchdoctor dog direkt. Buyback honom. Limp dör på några sekunder. Där kommer Era in. Åh, vilken ulti från handsken. Ja, gyrokopter och Shen går ner utan problem här. Medan Neckerman står och tankar. Divinen ligger. Han har blink. Limp har plockat upp Divinen. Nu har han mycket damage. Limp har plockat upp Divinen. Där har han Divinen. Nu kommer han ont som helst. Limp kan blinka in. Han har ulti om 10 sekunder. Neckerman bara springer ifrån. De kommer ta Raxen. Kommer säkert gå bot sen. De vänder tillbaka ut för de har gjort en buyback. Ingen ultimate Phoenix. Ingen Necro. Bra Hex då. Där Hex på Mr. Sing Sing. Han blir forestaffad in. Kolla ultin ifrån Witch Doctor. De går tillbaka in. GG blir kallat av Minats. Och det blir 1-1 mellan Burden United och Nip. Ja, det är så. Ja, det är bättre än så kunde man göra.
önska sig, men det är inte dåligt. Nej. Och jag hade rätt, 1-1 vart det. Ja. Och... ja, riktigt bra. Kontrollerat från början till slut nästan. Helt. Och... Börjning gjorde några bra saker, men Ninjet hade ganska bra kontroll över hela gamet skulle jag säga. Ja, vem skulle du säga var MVP här då? Handsken tror jag. Jag måste säga att ja, han har gjort riktigt bra. Fischer, han har hållit på länge, men Silke har också spelat riktigt bra. Eurda spelar ju väldigt stabilt och ja. Hela gamet. Så. Ja, jag vet, det var så svårt. Jag tyckte det var många i NIP som spelade väldigt bra. Ja. Kanske jag skulle säga, jag ändrar mig, jag säger Eurda var MVP. Han spelade så stabilt. Ja. Och gjorde inga misstag under hela gamet, skulle jag säga. Nej,